vi har arbetat med hur ska vi sprida engagemang. Ungdomar som så småningom också ska ta över den här världen och påverka. De behöver vara engagerade så att det händer något många år framåt. Man vet ju redan liksom att det, man behöver göra en skillnad, men jag tyckte det var väldigt bra för de tog upp konkreta sätt. Man kan ändra på sin vardag liksom. Precis som den här uppgiften gör så behöver vi använda den här informationen och man kan få nya idéer från den här dagen. Så jag tror man tar med sig lite och man blir påminn om saker som man kanske hade glömt bort. Vi har ett fantastiskt samarbete både med Täby Naturskyddsförening och studenter från Röda Korsets folkhögskola som gör workshopsen här. Och det blir lite nytt och annorlunda än om man som lärare står och föreläser eller låter eleverna jobba med de olika delarna inom hållbar utveckling. Så hoppas vi att det här lägger någon slags grund för ökad medvetenhet och vilja och lust att hjälpa till. Men det här var liksom lite mer fördjupning. Ja. Och jag tror det kommer finnas fler tillfällen liksom, för att man jobbar ju väldigt aktivt med det här.